Hej hej och välkomna till en ett avsnitt på Maera. Hallå. Och det jings. Hallå hallå. Hallå hallå. Vad ska vi göra idag? Idag tänkte jag att vi skulle bygga en saloon. En saloon. En saloon. Vet du vad jag tänker? Vi ska Nej. Göra först bara för att jag ska vara elak. Nej. Om vi ska riva ditt vattentorn. Varför det står det? Om du tänker att det här är Main Street. Ja. Så känns det väldigt tajt att bygga saker här. Ja. Vi skulle kunna börja med att flytta det lite bakåt liksom bara. För det är mer en periferi grej tänker jag. Det kan vi göra, men då måste vi få ut vattnet i alla fall. Yes, jag såg en bucket här som jag kan... Ja, jag har en... Det är den med sludge. Så ja, men jag har järn på mig, ifall... Ja, här har jag har också massa järnblock. Så ska det bli en butt. Och du har en evig källa där, va? Ja, där nere, ja. Ja. Så då skulle vi egentligen kunna bara döda sidorna. Ja, exakt. Alltså, vi måste ta bort vattnet först och sen döda sidorna. Ja, men jag tänkte vi gör så här. Vi tar lite sand, va? Ja, och fyller den med sand. Ja. Du är inte så dum som jag ser ut. Nej, jag vet. Nej, men du, de går ju för fasen sönder där nere. Ja, det är för att det är halvblock i sig. Eller ja, det är inte halva block, men ja. Så då. Varför gör du så för? Den är elak. Ja, den är lite elak. Hur är det med figgen då? Det är bra. Jag har ju kommit hem igen från Stockholm, den kungliga huvudstaden. Huvudstaden? Ja, du kör sådana block du. Ja, jag tänkte det går nog nästan snabbare. Där försvann det mesta. Ja, vad har du hittat på i huvudstaden? Det var i Splay där jag äntligen, eller äntligen. Jag träffat Whitwick i alla fall. Aha. Bara träffat? Bara träffat. Och ätit och hängt med YouTubers och med UFO och Kim och The Stamp Site och sådär. Så det var trevlans. Ja. Så det jag går och väntar på nu, det är ju Comic-Con. Comic-Con. Det är snart, det är 3 veckor. Det tror jag blir ännu roligare faktiskt. Oj, här kommer jag undan. Ja, det är ju lite större. Ganska mycket. Alltså, jag träffar ju... Oh! Aj, jag brinner. Aj. Sorry. Var det du som hade en fire special? Ja, jag har en sån här hacka som gör... vad heter det? Eld? Ja, om du hänger med bort till ett träd. Ja, men det var den som gjorde flera... Jag tror jag har visat den. Den här hade jag häromdagen. Eller jag gjorde den häromdagen. Och när du slår med den på träd så gör den om alla blocken till charcoal. Åh, det är lite coolt. Ja, och kör du den på... vad heter den? På sanden här nere. Så blir det glas. Coolt. Ja du jävla fett du. Där svor jag. Ja, men så cool är de. Mm. Nej, men jag tänkte så här. Jag tycker det är nästan roligare att träffa. Du. Vi är i vilda västern och inte i rymden. Du låter som en liten robot. Ja, men det är för att... Jo, det kan jag berätta för dem som tittar då att... det har varit ett stort strömavbrott i Örebro och det har medfört till att internet och strömmen och sådär är lite bajsig. Så jag vet inte ens om Jinx hörde det där, men jag har pratat på ändå. Ja, jag hörde det. Ja. Men ibland försvinner du. Ja, det är så det är, helt enkelt. Men, så att ni vill ni veta vad jag sa, så gå in på Duolingo. Det är en ny feature, liksom att den censurera den andra. Den. Vill du höra hela dialogen, gå in på. Du, det gick fort att flytta denna. Ja. Ja, tar du järnet där så tar jag... Oh, allt järn ligger här nere. Allt mitt järn. Jag bara hugger, jag tar mitt järn här. Du tar ett järn där uppe, jag tar järnet här nere. Boom. Sen tänker jag att man ska göra en lite rundare. Ja, alltså, nu är jag snabb ritning här. Så här liksom 1, 2, 3. Fast i större skala då. Mm. Så att hörnen är... Ja, men det är lite som fyren. Ja, exakt. Ja. Men det är inte danskans ord för pojke, utan själva alltså lighthouse då.
Men det kan vi göra. Sen var det ju också, säger de fyr, tror jag. Super Mario. Eller vad sa du nu? I vilket land? Norge. Norge? Då har du både gött och du har en pelfjant. Och tallefjant. Ja, nu var det faktiskt inte det. Och guleböj. Jag måste ju skydda my Norwegian legacy, så att säga. Det är så, va? Ja. Mm. Har du varit i Norge någon gång? Ja, men det var länge sedan nu. Det var länge sedan. Säg att det var en 25 år sedan. Du föddes där då, eller? Jag ska ju fylla 30. Att... Det ska du, ja. Det är ju ganska snart, va? Ja, det är det. 22 oktober. Och mm-hmm. Du bara antyder att jag är 25. Vilket är enormt kränkande. Nej, var tacksam. Var tacksam. Jag är så glad att jag inte är 25 längre. I och för sig var 25 typ den bästa tiden i mitt liv. Men... den bästa tiden är nu. Den bästa tiden nu. Bara, bara. Vem minns den snästa om full i fjol? Men då tänkte jag, hur fasen ska man ha en salon? Ska vi bygga den på motsatt sida då? Ja, jag tänkte det. Jag tar och gräver lite sand och plattar ut här faktiskt. För det är ju, den är ju... Den måste vara större och två våningar. Så två våningar och sen en trapp. Typ hotell area, så att säga. Ja. Utan att gå in på detaljer. Ja. Och man är oftast bara på första våningen. Ja. Ja. Och om man inte är väldigt trött. Ja, för man behöver ju sova ibland. Ja, exakt. Eller bada. Om man dricker extra alkohol så kan man bli så här extra trött. Tequila. Nej, det var fel. Det var inget. Nej. Men alltså, du och dina hästar. Ja, jag gillar dem. Jag tänkte börja med att bara täppa till här också, så vi har en bra grund. Ja. Nej, häst försvinn. Och de där har ju inte ätit någonting heller. De är västernhästar, de lever på indianer och spädbarn. Det är så, va? Oj. Oj. Aj. Jag lämnar dig. Nej, men vad fasen, gör jag samma misstag igen? Vad har jag dem nu då? Har du tappat bort dig själv? Nej. Men jag behöver lite. Nej, men vad fasen? Jag behöver lite höbala. Jag vet att jag ska ha det någonstans. Där. Så. Mm. Hej, Majera. Vad tog du vägen nu? Din lurk. Jag gräver sand. Jag gräver sand. Är vi så här då att vi... Fasen ska den vara då? Här kan vi sätta den. Tänker på ditt torn eller vad? Nej, jag gör en liten... Jaha. Höbal. Sådär, nu har de lite mat. Kanske. Vad tror du om det? Mat, de ska bli mat. De ska bli mat, ja. Men de måste ju äta upp sig. De måste vara stora, saftiga och möra när de steks till. Är det nog dags att ta dem nu då? Ja, inte än. Vi kan vänta för länge för att... Ska vi hänga upp dem ett par dagar, vet du? Så. Mm-hmm. Kan man göra någon... Vi ska se här. Kov kan man göra. Kan man göra kov? Kov? Kov. Utan R. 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 Det heter faktiskt korv. Korv. Rullar ni på R-en uppe i Örebro? Nej. Nej. Korv. Korv. Kov, säger vi. Kov. Mm, lasagne. Vi ser, kära barn, vad danskar har gjort med vissa delar av vårt land. Du menar den södra delen? Ja. Ja, men så långt söderut går ju inte. Nej, men det är tillräckligt. Ja, nära.
Det är ett par mil till gränsen. Men Småland var väl dansk? Var det? Nej, de blev invaderade, men Nils Dacke stoppade dem någonstans, jag vet inte var då. Runkebro. Ja, jag bara drog till med någonting, för det finns Runkebro. Ja, men det finns något som heter Freden i Brunkebro eller något sånt där. Ja, det är mycket bro, och bro är väldigt, och by. Alltså ortsnamnen slutar på bro eller by. Örebro. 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 Men vad fasen skulle jag göra? Jo, jag skulle kolla du. Ja, det är jag. Vad är detta? Raw meat. Det är alltså rått kött. Det är alltså kött som inte till. Du, hur får man raw meat då? Jag vet inte. I have no idea. För man kan, man kan göra korv ju. Va? Ja, jag sa att man kan göra korv. Det är ju asläckigt ju. Men man kan inte göra lasagne. Du kan få det från både zombies och djur, tror jag. Den typen av kött. Aha, har du gjort någon korv någon gång? Nej, inte i spelet. Och inte på riktigt heller. Eller ja, jag har väl gjort korvar så att säga, men inte av den ätliga typen. Undrar om att jag har såna där. Jo! Två. Alltså, icke-ätliga korvar. Två kokta såna. Behövde tre stycken, va? I don't know. Så. Det var det. Rice with tomato sauce. Raw meat. Jag vet inte fasen om man får de där raw meaten. Är du döda djur? Är det? Ja. Och de droppas på random. Aha. Då har jag något där. Där har vi skin, har jag där i alla fall. Tunga. Kan man göra någonting med tungorna? Ja, ox. Devil's tongue. Det vet jag inte om du kan göra någonting med. Nej, skit i det. Men det hade varit rätt gott om man kunde göra en... Om vi nu slaktar hästen någon dag. Om vi ska. Om vi ska. Så hade det varit rätt nice att göra lasagne på dem. Hästlasagne? Ja, nu förstår jag din referens. Det tog ungefär ett halvt avsnitt. Nej, inte riktigt. Du sa bara göra lasagne, och det var liksom så här, ja, det var när du kopplade ihop det lite tydligare med hästarna som jag förstod. Ja. Det här avsnittet är absolut inte sponsrat av Findus. Inte Felix heller. Ja, men Felix har väl inga lasagne, det är väl Findus som är snabbmaten. Felix är nöjd ketchupen. Felix gör ketchupen, men det kan vara hästar i ketchupen med. Ja, det bara att man inte testat den. Kontakta Janne Josefsson nu. Jag misstänker att det finns hästar i Felix tomatketchup. De hade gjort något test på Island när de testade köttpaj i samband med skandalen. Och de kom fram till att köttpajen innehåller 0% kött. Ja, det var ju fint. Och nu blir det mörkt. Nej, du sover gärna. Ja, då. Här kommer jag. Jaha. Salon var det, va? Ja. Ja. Ja, ja. Då ska vi se, det är lite trä, sådär. Har du någon kiss eller har vi det i lådan här? Ingen aning. Hur bred ska Main Streeten vara? 10 block. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tror jag blir bra. Mm-hmm. Men den bör ju inte vara rakt fram. Står du med? Då då? Alltså... Det är väldigt svårt i Minecraft att liksom sätta den i ett gradantal. Ja, men det går ju att sätta liksom så här, liksom att man... Ja, fast så byggde de inte. Nej, men det... De byggde hus och så en main road i mitten. Liksom. Det var ju väldigt stelt. Men en main road som är precis rak så här är inte snygg. Den kan variera ett block så här i sidled. Det, jo, men det är liksom inte ens en väg, utan det är ju bara liksom saker som inte är byggt på i mitten. Nej, men nu det här var ju bara ett exempel, Helge. Kalla inte Helge. Du får, det är potensen som räknas. Eller vad var han sa? Procenten, ja. Procenten. Skitsamma. Ja, hur som tycker jag att...
att main roaden bara ska vara x antal block. Sen får man ju fippla med vägen där. Alltså vi har ju vägdesign som ligger här i mitten. Och det, den kan man ju fippla med liksom. Vägen eller vad ska du fippla med? Ja, vägen. Vägen, okej. Okay. Den fipplas inte med något annat. Nu ska vi se. Ett familjeprogram. Är det? Nej, eller jag vet inte. Kanske finns folk som sitter och tittar på det här med sina familjer. Jag har ingen aning. Ja, man vet aldrig. Det kanske är fredagsnöje, man vet aldrig. Har du... Vad bygger du där? Nej, jag bara testar. Jaha. Jag bara testar lite... Ja, nej, var lugn. Då ska vi se, då ska jag ha lite oxisar. Frågan är hur det blir om vi gör så här. Jupp. Bonk. Jupp. Och så saknas det en, tar vi den. Bonk. Vad händer om man gör så här? Jag tror fasen det inte kommer gå. Där då. Nej. Men. En, två, tre. Om vi gör så, har du en såg på dig? Nej. Ingen såg? Nej. Hepp. Vad fasen är utav den då? Den har jag nog i min fyr. Jag tänkte dörren in ska ju vara någon sån här liten nej. Som man vad fan heter den? Mitt. Att det var inga vanliga dörrar där ju. Nej, salonsdörrar tänker du på. Oväntat nog till salongen. Där, så. Sen tar vi sågen. Sen tar vi sådan. Så. Och sen gör vi så. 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 Så får vi såna mini och så måste vi äta. Om jag nu då sätter en sån nuck där. Kan jag då sätta en dörr? Varför sätter den två block ibland? Jag blir så. Men det här funkar ju inte. Fasen med. Vad man gör. Door. Kan man göra så då? Jag vet inte vad så är. Jag är ingen bonde. Door. Aha. Kan man... Hur gör man dem då? Nej, för vi måste ju ha någonting som man kan gå in i de där. Vad heter de, sa du? Salonsdörrar. Salonsdörrar. Det där går att ta as lång tid. Men oj. Åh, nucken. Kom igen då. Men du? Ja. Vilket håll ska den här? Ska den vara? Den ska vi ut mot vägen, eller hur tänker du? Ja, det, man ska gå in här, eller? Ja. För jag tänkte att man, om man bara kör... Om vi tar bort den här. Har jag inte en sån? Jo, där har vi. Och så tar vi bort den. Den. Och den. Fick jag dem där? Så. Så bygger man upp det så här. Och sen kommer själva övervåningen här. Över.
Tänker du en sån? Ja. Jag tänker en sån, ja. Och sen kommer du in här. Så, har så du skulle jag ändå vilja ha så här. Och nu säger syrsan att det är slut. Stopp. Är det så? Så är det. Vi ser en sån. Vilket mög. Skjut dem. Så. Fast nu blir det fel med matten här. Ja. Illa. Yes. Vi får ta och pila på den nästa gång. Ja. Så fortsätter vi pilla lite här själva. Glöm inte att besöka både DualDGM Extra och JNX LP om ni vill se mer på våra enskilda kanaler. Och glöm inte heller att trycka ut en kommentar. Tryck på gilla om ni gillar det. Och framförallt glöm inte att prenumerera, för annars kommer Jinx hem till er med en yxa. Mm-hmm. Och biter i hälsenan. Exakt. Det är där man... yxan har han till för så att han kan ta med sig en julgran hem till familjen på vägen hem. Ja, precis. Yes. Så, tack så mycket för att ni har tittat. Så ses vi i nästa avsnitt. Det gör vi. Tjingeling, tjabba hej. Tjo, hej, hej. Hej, hej.